Henrik, här står du och pustar ut. Du ser ut som en riktig coach. Är du det? Hej! Ja, och det här är ju mitt team. Väl sammansatt av olika kompetenser. Vi på Almi värdesätter olikheter. Tillsammans skapar vi då hållbar framgång. Det låter ju väldigt speciellt. Vilka andra faktorer gör just ditt team så unikt? Att vi är modiga. Att vi tänker nytt. Att vi har glädje, engagemang i vårt arbete. Och en sista viktig grej är att vi agerar ansvarsfullt och affärsmässigt. Team! Tänk team! Tänk team? Ja, det låter ju faktiskt vettigt.